spendera 2,5 dagar med att grundligt kolla in allting som man borde göra där. Vi ska åka båt imorgon i alla fall, det vet vi. Och frågan är väl om vi inte tar slottet direkt imorgon mitt i på när de öppnar. Yes. Vi får se. Så häng med. Platsen. Jag hade tur. Igen. Precis. Det verkar gå bra där. Ja, fast att tänka på då är att vi kom innan 11 idag och det fanns en plats kvar. Så ska man stå i hamnen i Kalmar då ska man komma tidigt. Ja, eller stå och vänta. Jag vet inte. Ja. Så är det. Ja, men det verkar ligga bra till. Nu ska vi gå bort till slottet och titta. Ja, här har ni lite Öland, en halv kilometer snart där. Det är närmare till Öland än till Kalmar slott. Det var ju, det vet du fan, till båten till Öland, okej. Då är jag med. Annars var det så här, nej. Det här är slottet. Mörka moln ovanför den. Imorgon ska vädret bli bättre. Det är ganska, ja det. Ja, det är lite häftiga bilder blir det faktiskt, med dramatiska. Men vi ska göra en första tur runt Kalmar. Jag ska inte försöka uttala det som en kalmarit. Ja, jag är dålig på dialekter. Eller jag tror jag är bra, men det låter skola. Jag har inte testat ut spelat in nu, så jag kan ha talang. Det kan bli värsta Fredrik Lindström. Fredrik Lindström är bra på dialekter, man kan historia. Men den som är superbra, det är ju Robert Gustafsson som gör dialekter. Han är här! Precis! Ja, men gå till slottet, får vi se. Får vi simma över. Nu går runt där, går ner till parken. Bilder. Nej. Hör du? Finns det en bro här? Inte hela vägen. Nej, tänkte jag, det tror jag inte på, men du hade ju rätt också. Ja. Alltså jag hade rätt, det fanns ingen bro rätt då. Nej. Båda hade rätt. Nej. Lite. Jag sa att det finns ingen bro rakt över, så sa du jo. Men ja. Men ja. Ja, båda har rätt. Vi har alltid, alla har rätt. Jag har demokratiskt. Rätt, eller? Du vågar inte säga något. Jo, det vågar jag. När du har fel vågar jag faktiskt säga det. Ibland har jag rätt ändå. Inte när du har fel, då kan du inte ha rätt ändå. Hur får du upp det? Nej, det är... Nej. Antingen har man fel eller så har man rätt. Man kan inte ha fel och rätt ändå. Man kan tro att man har rätt. Men nu är det så där jobbigt igen, stäng av. Ja, nu ska vi fota. Nu stänger jag av kameran. Nu ska ni få se. Sand. Ja, precis. Det var alltså sandfestival. Sandfestival. Förra veckan. Ja. Och sandskulpturer. Och för 8:e gången. Kalmar International Sand Sculpture Festival. Och den här vann. Är det? Ja. Vinnare. Ja, precis. Ja, ah, det är... Den flyr karusellen. Ja, men det är ju så. Ja, just det. Ja, jumping out. Precis. Smart. Ja, vi tog oss över spåren. På andra sidan. Vi är på andra sidan. Och vi försöker gå in i centrum. Vi ska hitta någonstans att äta, tänkte jag. Klockan är 11:55. Fem i maten. Matklock, den berömda, eller vår berömda, eller den är inte så berömd, men den kommer kanske bli. Vi har inte hybris alls. Matklockan hur som helst. Eller kommer plinga snart, då är det bäst att hitta något. Något att äta, får vi se vad det blir. Så blir det... Inte pizza. Nej.
Och så blir det middagen ikväll, jag vill lite i bilen. Jag tar nog en sallad eller något. Kompensera det jag tror vi kommer äta till lunch. Ska vi se. Men här var det fint. Det var nog vattentorn. Oj, titta. En gammal fästning. Det här vill jag gå ut på. Här upptäckte vi någon trevlig... Jaha, det var inte det vi upptäckte. Porten är borta och träbron över. Så den tänkte vi utforska. Det verkar ju kännas som om det går rakt in i centrum. Anstalten var en bonus. Bäst att inte filma. Annars tror jag att vi ska göra något... Utbrytningsförsök av någon. Precis, eller inbrytningsförsök. Inte idag. Aldrig någonsin. Ja, den där är nog ganska gammal. Ja, så intressant. Kalmar är ju en massa medeltid. Så vi borde... Ja, absolut. Det borde ju vara där någonstans. Ja. Ja. Vi närmar oss. Närma oss den här porten. Undrar vart vi hamnar. Man vet ju aldrig. Kalmar. Men vi är redan Kalmar. Kanske i gamla fort. Ja, kanske. Några rejäla skottgluggar här nu. Rejäla murar, som sig bör på medeltidsstad. Jaha, nu är vi mätta och hyfsat belåtna, eller? Ja. Det var okej. Vi har fått energi. Precis, framförallt så fanns det paj och vaniljsås. Te. Te. Ja, men vaniljsås. Älskar vaniljsås. Hur mycket kan du försöka förstå att när jag äter paj med vaniljsås så äter jag faktiskt vaniljsås med paj. Det är proportionerna. Skulle jag kunna ha vaniljsås på det mesta söta. Jag är inte så extrem så att jag har det på kött eller något. Men... Ja. Ja, här ser jättefint ut. Här går vi. Längs gamla stan. Egentligen är jag lite sugen att gå in på den här outdoor campingbutiken och titta lite på den marken. Vi går in i en... Det här hade ju aldrig hänt innan vi köpte husbil, kan jag säga. Gå in i en campingbutik. Frivilligt. Jag måste säga att jag gillar deras skyltar. Ha en paus. Och där borta står det. Här sitter jag och slappar. Och var det när vi pussades? När jag vi gjorde... älskar dig. Jag älskar dig. Film. Nej, ja, okej. Nu har jag på film. Okej. Kan du ta en gång till? Jag älskar dig. Vilken tur. Det där var sliskigt så det klipper bort. Men det är vi. Kanske. Ja, det var en kyrka. Men vilket håll ska jag gå åt? Jag vet inte. Jag går längst med. Vi går här. Och se. Vi hittar något kul. Här har vi varit. Precis. Ställ er framför er nu. Kom igen nu. Så, precis. Så är det. Som sagt, det är tur att vi inte har hybris. Fast det är det sant så är det. Så det, ja. Du är väldigt artig. Nej. Det kan ju alla se nu. Ja. Vi ser, vi hittar knäppast i stan. Då sätter jag mig på den parkbänken direkt.
hamnar vi tillbaka på i hamnen. Vi hamnar i hamnen. Vi ska kolla lite vad faciliteterna är. Några var där borta i gästhamnen, men det fanns det några här också. Vi ska se hur långt det är. Titta, glad sommar. Där är Linnéuniversitetet. Stora båtar ligger här. Alltså liten. Supertankers, nej. Kanske inte. Många båtar framförallt. Men de, jag måste säga att de utanför Kalmar slott, det var den bästa kärlplatsen. Där måste det varit extra. Extra allt. Extra hyra, extra. Titta, H&M. Det var ett konstigt ställe att ha en butik på ingång. Ja, men från till ingång, nej, det tror jag. Det tror jag. Eller från Baronen. Ja, man går inifrån. Ja, just det. Här, gästhamnsservice. Just det. Men det var inte så långt. Där var bilarna. Och där, precis. Ja. Och här var det egna bås på duscharna. Och där var kök. Man lagar mat. Vi har ett eget kök. Peppes kök. Precis. Kom nu. Nu får känsliga tittare stänga av eller spola eller något. Man måste ju. Ja, precis. Det är ju en direkt order. Ja, så är det. Jaha, då... Då... Ja, det var intressant. Då har vi ett mål för dagen, eller för nu. Vi ska gå bort till länsmuseet och titta på kronan. Regalskeppet Kronan. Tydligen förliste och så har de plockat upp fynd från den som de visar upp plus lite annat från stormaktstiden. Så, det ska bli intressant. Får vi se hur det ser ut. Här hittar vi resterna av stadsmuren. Muren, nej det var fel. Vi är inte på Gotland. Fel ö. Fel bihåla. Ja. Muren. Ja, fan, var det bastanten. Ska vi gå upp på den. Och se om vi kan försvara oss. Ja. Och så fortsätter den där borta. Där kommer nog absolut inte att synas, men där är Marlens bro. Men du sa ju det. Ja, Ölandsbron alltså. Så där ska vi åka på onsdag, om två dagar. Ja, när Kalmar-äventyret är slut. Precis, då börjar Ölandsäventyret. På bron. Ja, jag vet inte om jag vill ha några äventyr på bron. Jag vill nog ha så lite äventyr på bron som möjligt. Vill nog komma över den så smärtfritt som jag bara kan. Då börjar Ölands äventyret på Svinas. Nu har vi kommit fram till länsmuseet. Får vi se vad det finns för kul här. Gammal butik. Vi började på plan 4 med kaféet och Jenny Lindströms utställning. Konditor med C. Coolt. Så här är det. Ah, här är Jenny Lindströms jul. Nyströms. Och så gör jag då, Lindströms.
Ja, Nyströms. Fortlöpande. Bottentemperaturen på vrakplatsen överstiger sällan 8 grader. Dykarna bär därför så kallade torrdräkter som utestänger vatten. Så här såg Vasa, nej, Kronan ut. Vasa var något annat än. Så där såg det ut. Vad sa du? Det är ett av de största... Det största fartyget på sin tid. På sin tid. Superskeppet Kronan. En supertanker. Det är lite grejer om man bärgat. Musköter delar av. En gubbe. Ja, men det måste ju vara... Inte det. Det är ju själva, det är nog kungen. Det måste ju vara det man har i fören. Vad fan heter det? Vad heter det? Galjonsfiguren är det. Ja, det måste du vara. Det där är lön. Det här de håll på. Öland plundrades och sattes i brand. Det var ju det som var danskarna. Du bor inte alls där. Du bor i Peppe. Numera. På Tumba. Där bor du. Livet på den tiden. En officer och en båtsman. Ja, just det. Där var kungen som var... Han var snyggare i trä. Nej, Kreutz. Nej, det var nog inte han. Ja, just det. Här är inte galjonsfigurer. Eller skulpturer rent allmänt. Ja, lite... Klockor. Kyrkklockor, eller vad säger, men det är det inte. Skeppsklockor. Skeppsklockor, matklockor kanske. Nej. Men det är häftiga krus. Glasflaskor som bärgats. Just det, det var... Räkna sjö. Så här hyvlar. Ja, det var en massa snickare på en båt. Det möjliga behövdes för att göra en ny mast eller något annat. Och rejäl. Kryddor, tobak och frukt. Mera galjonsfigurer. Här är det. Nej. Zingiber. Ingen värre. Fänkål eller? Fänkål. Kanel. Och gurlika. Kryddnejlika. Vad är det där då? Muskot. Piper och nog om det är svartpeppar. Svartpeppar och så muskot. Mystica fragrans. Här har du det. Krona. Krona was here. Now we're talking. Här är guldmynt. Och, kolla här då, silvermynten. Ett par stycken. Gud, de är så tunna. Ja, här då. Här är det mera. Ja, de är supertunna. Fake pengar. Ja. Men kolla hur mycket det är. Det är den största, Sveriges största marina silverskatt. Nästa samling var 4 ören och silver. Ja, det låg i en kista. Coolt. Och det där var gyllene millennium. Ja, under 2000 fick de upp det här. Ja, kolla här.
kartan visade sig att Guldukaterna präglades. Så det är ända bort till Klausenburg. Rostock. Nej, det var silvermynten, men det var guldmynten. Ja, Pragvin. Sachsenstädtchen. Det verkar som de hittar liksom lite varje år. 2015-16. Mm. Ja, men de dyker ju lite då. Ja, just det. De här var från Sachsen, Nürnberg, Mainz. Mm. Och så två praktmynt. Och jäklar. Det var... Det var ingen dålig veckopeng. Amiralernas salong. Amiralernas salong. Oh. Fint ska det vara. Var det en hatt eller en... En tändtallrik. Den var lite... Supsked kallas det där. Jag hällde mig upp. Det var rejäla supa på den tiden. Det var en... Jag kallar... 100 gram vägen. Släng dig, släng dig i väggen, shotbricka. Här är halva flaskan. Just det, här är snusdoser, eller? Fickur. Och en stol. Glasögon och en tubkikare. Nej. Kanske därför han var så dålig. Är det 70-talet, 80-talet? Ryssen kommer. Här är alla skyddsrum. Kriget hade kommit. Precis. Ja! Och kalla kriget. Utställning var det. Inställelseplats. Det är bara att gå in. Om kriget hade kommit. Det var intressant. På vakt mot supermakt. Massaken i Sandbyborg. Men det här var intressant. På den tiden, om man hade ett guldmynt, då kunde man få en Volvo. Oj! Den du? Den du? Den var otippad. Ja. Ja. Nu måste man ha massor vid silvermyntet. Och här är en massa borgar på... På Öland, här har vi varit. Här har jag varit, Eketorps. Men där är den som det handlar om här, den här utställningen. Hittade massor med häftiga skatter där. Nu har vi gått runt. Men på första plan här har faktiskt en utställning över alla kanonerna. 24 punds. 1300 kilo, 30 punds. Ja, det var 1600 ton. 3,5 ton. Den är från 1500. Den här väger lika mycket som Peppe. 3,5 ton. Ja. Coolt. Ja, just det, där var den där med kärven. Som var gjord av Vasa. Den nyaste kanonen typ. Eller om det var den. 659. Står det? 613 är det här. Okej. Det var ju någon som var 676 eller något sånt. Men det är intressant att många var just... många av kanonerna var byte. Från andra krig, slag och sådär, som de använde på de här skeppen. Ja, då är vi färdiga här.
Får vi se var vi landar härnäst. Det vet jag inte. Alltså allvarligt talat. Ser ni vad det står högst upp? Kattrumpan. Där badar man här. Alla andra har badplatser eller badpalats. Här i Kalmar så badar man på kattrumpor. I kattrumpor. Ja, herre jösses. Vi ska gå till domkyrkan, eller vad det är. Här har vi stortorget. Ja. Rejäl kyrka, måste jag säga. Ser lite ut som ett torg i något europeiskt land. Lite likt om torgen var till Polen eller... Fast där brukar det vara mängder med utserveringar. Så sitter man liksom och dricker vin i solen. Där är en. Ja, men på torget. Det är tomt. Ja, men torghandel. Finns det där borta. Ja, lite. Men det är corona. Eller så är det bara tråkigt. Oj, det där var it. Och det där var ett hotell. Stadshotellet. Där är det stadshotellet. Nej. Och där var något rådhus förmodligen. Ja. Det här blir nog... Det är det vi orkar med just nu. Så nu återvända till Peppe. Och chilla lite. Eller jobba kanske heter. Eller både och. Så återkommer vi. Ja. Var vi ute igen. Det blir kväll. Dödsstjärnan syns där uppe. Eller månen kanske det var. Vi tänkte ta en tur runt slottet. Och se om det är något kul. Så här vid kvällsljuset. Det borde inte vara så jättemycket folk. Det finns lite folk som går runt där. Vi vilar benen lite. Så. Ja, vi har ju bara gått 13 000 steg idag. Så vi måste ha lite till. Vi måste slå gårdagen. Vad kom nu? Vad blev det då? Jag hade 18 000. Jag har 14 000 nu. Nej, jag hade 17,5. Men nu har jag 13,5. Nej, vi behöver inte slå någonting. För vi har varit bra med det idag. Ja, det känns... Men det är som vanligt när vi är ute på våra äventyr. Vi använder benen väldigt mycket så det känns efter ett tag. Ja, det var skönt att komma hem där innan middagen och bara sätta sig i solstolen och ute och bara inte göra någonting. Sätta sig och läsa lite och bara chilla. Man behöver det lite ibland. Ja, men det är det som är så bra nu när vi har två dagar. Ja, man behöver inte stressa. Nej, man behöver inte stressa och känna att man måste utnyttja. Passa på när man ändå är här. Det var lite som när vi var med Marie-Fred, att när vi gick först runt där på kvällen och sen hade vi liksom en dag. Nej, vi hade ju där två dagar också. När vi gick runt. För man brukar säga bekvämt, skönt. Ja, sen blir det ju lite, får vi se hur det blir på Öland. Här försöker vi vara på något ställe två dagar också. Då ska vi cykla. Ja, vi tog ju med oss cyklarna så det ska göra. Se hur jobbigt det blir med alla backarna på Öland. Nej, högsta punkten är... 12 meter. Men 50 meter var det väl ändå? Nej, det är ju från 86. Ja, men det måste vara mer än 12 meter. Men jag ska inte veta så. Ja, men jag kommer inte ihåg. Vi googlar och skriver. Det där är ingen måsunge. Han är jättestor. Ja, men det är fortfarande en unge. Han ska byta. Då är det jättebebis. Shit, den där. Om det där är en unge så vill jag inte se slutresultatet av det här. Han ska bara byta fjädrar. Han är tillräckligt stor. Ja. En liten ankare. Kalmar slott. Och där ligger en kyrkogård.
Ja, längst med väggen. Nej, här är den. Nej, det är inte här. Längst med väggen här någonstans ska det finnas en Gustav Vasas bänk. Sveriges längsta bänk, 220 meter. Jag tror att den ligger typ där eller någonstans. Ja, vi kollar. Men först ska vi gå in här. Ja, det är ju inte lätt att invadera här. Det var liksom... Ja, men just det var inte raka vägen in, utan här kunde man få het olja över huvudet och lite annat skit. Man var dum. Ja, precis. Biljettkassa. Den där skylten är nog fel. Känns det? Nej, där är biljettkassan. Där är med. Och här vajar vimplarna. Hur känner man som man rider in här? Det var hästen som fattas. Va? Ja, men det känns ju som det. Det är ju maffigt att komma så här inridande så här man ser. Det här var en av de häftigaste entréer in i ett slott jag varit med om faktiskt. Du har besökt ett par stycken. Ja, men jag är inte så, alltså det är inte... Så. Huvudportal, förlåt. Portal. Flyttades från på 1500-talet. Mm. Porttorn. Ja. Jag trodde prickskyttar om insatsen. Det var mysigt. Mysigt? Det vet jag inte. Mysigt är inte det ordet jag kom att tänka på här, men... If you say so. Du får stå för dig. Nu här kommer man upp och här är värsta tornet. Ja. Så får besökarna inte röka när de kommer inridandes. Ska vi gå upp på försvarsvallarna? Vad står det? Fallrisk. Ja, det kan det vara. Ja, här kommer vi till kanonerna. Jag tänkte säga, fan har de bara kanonerna mot sina egna? Inåt land, men det finns faktiskt utåt också. Hallå. Ja, det var lite coolt där. Ja, det är som sagt, det var inte lätt att ta bort vindbryggan och sen bara lycka till. Så ska vi simma över här. Och sen får du kanon. Kul i huvudet. De är illa åtgångna de här kanonerna. De har stått där ett tag, du. Ja, det är maffigt. Så här kan jag tänka mig att Stockholms slott var lite innan det brann ner. Det här känns lite så medeltida. Se försvars. Coolt. Det är inte,
Alltså slottet i Stockholm idag är ju mysigt. Det finns ju vissa saker som är gripsom. Ja, precis. Men mera, det här är ju mera riktigt försvarsverk. Men det är ju så här, det är ju här de kom. Invasionsstyrkorna över från Östersjön. Så det här var liksom porten till Sverige. Kalmar, Sund. Kanonerna. Som sagt, ni får ursäkta om ljudet är kast, för det blåser så. Så, nu går vi mot ljuset. Bara en liten stund. Ja, vi ska hitta den här parkbänken kanske. Men nu har vi sett slottet från utsidan. Här blåser det betydligt mindre. Typ ingenting. Vi hittade den. Sveriges längsta bänk. Gustav Vasa-bänken. Här kan det sitta många gubbar och ljuga. 222 meter. Det roliga är att i coronatider så får du inte plats så många om det var minst en meter emellan. Men annars så... Det är en coronabänk. En coronaljugarbänk. Precis. Men det roliga är att det heter Gustav Vasa-bänken, så kan man ju tro att den så här är från 1500-talet och den invigdes för 6 år sedan. För då skulle de slå Oskarshamn som var 76 meter. Och då var det så här, nej men vi bygger en 80 meter, nej 222 ska det vara. Det är jämnt och bra. Ja, alltså jag kan ju tycka att de hade ju kunnat börja från kanten här. Då hade det blivit lite längre. Jag förstår liksom inte. Då hade vi hittat den mycket lättare, det vill de inte. Nu är min OCD som slår till här igen, så den jag inte har. Det blir konstigt. För då börjar man ju undra, går den ända ut där borta också? Du måste alltså gå dit och titta. Eller så står jag emot och så tittar jag imorgon. Eller någon annan då. Sista destinationen för ikväll. Eller förutom Peppe som är slutdestinationen. Men titta, det var två harar. Vad äckor det? Det var Krusenstjärnska. Trädgården eller teatern eller vad är det? Ja, alltså i Krusenstjärnska trädgården så finns det en teater. Mm. Och den drivs av Robert Gustafsson. Och vem sa vi nu då? Kiki, nej. Vicky. Vicky von der Lanken. Hon som äger och driver Oskarsteatern tillsammans med sin son. Ja. Så är det. Och det är en massa roliga farser och grejer på den här teatern. Det är sommarteater. Ja, det är sommarteater. Men av förklarliga skäl så har det inte varit några. Nej. Och nu har vi tappat bort filen. Vi vet inte vart vi ska. Jag tror vi ska... Google säger att vi ska... Där. Ja, men det är rätt. Det är ju ett bostadsområde. Nej, vi ska gå här. Här är vi på. Och i slutet på den här, i korsningen här, är det. Och grejen var att i år så skulle det vara pappor på prov, tror jag den heter. Och då skulle Sus Eriksson och Tobias Persson och lite sådana roliga vara med. Så det var ju jäkla synd. Eller det var egentligen redan förra året så skulle det vara. Okej. Okay. Men så blev det inte. Så får vi se om det blir nästa år. Ja. Och de här teatrarna brukar ju vi då få se redan tidigt på sommaren. De på genrepen som de har i Stockholm. Ja. Men nu har de genrepat i 2 år. Alltså, jäklar vad bra det ska bli. Shit. Konfritt, det kommer vara mer succé än det brukar vara. Och vi är alltså att sitta utomhus en varm sommarkväll och kanske picknicka lite i pausen. Och det är lite Falkenbergs. Ja, precis. Ja, precis. Fast inte Stefan och Christer fars, utan mera olika grejer varje gång. Ja, sen brukar ju Robert Gustafsson vara med. Ah, ja. Ja, titta där. A moment to share. Precis. Oh. Aha, precis. Så här får vi inte gå in då. Jaha, det var här. Ja. Ja, det var... Okay. Ah.
Det var oansenligt måste jag säga. Ja, kanske inte är där inne. Nej. Men då så, då får vi komma tillbaka imorgon. Det är ett café i alla fall. Ja, och det kan man fortfarande fika. Även om det inte är någon teater. Krusenstjärnska gården, ja. Titta. Då vet vi vart det finns. Ja, vi vet när vi kommer från det hållet. Ja, men då man går längs Kungsgatan så kommer man ju. Det är som tacklar. Ja, men man går direkt från slottet, raka vägen, så kommer man hit. Vi har hittat KK. Jag vet inte vems. Jo, Kalmars. Konstmuseum. Havet. Ja, dit har vi ju liksom... Vi har frikort på KK. Ja, så är det. Se om vi utnyttjar det imorgon. Och park i parken, det var lite roligt. Alltså de döper lite. Och där var det något lustspel. Ja. Då är vi tillbaks i Peppe efter en lång... Det blir ingenting om någonting. Ja, tillbaks i Peppe efter en lång dag. Han blev det nästan 20. Du har nog fått 20 000 steg. Jag har 19 000. Ja, 20 245. Ja. Så imorgon får vi se hur många steg det blir. Men imorgon är det insidan av slottet. Och sen så går till Krusenstjärnska och ser insidan där. Och sen Gamla stan. Och så ska vi åka båt. Just om den är lagad. Precis. Det får vi hoppas. För det ska bli jätte varmt imorgon. Och en båttur. Inte helt fel. Ja. Så godnatt. Och på återseende imorgon. Det blir samma film men i alla fall. Så godnatt.